Hej och välkommen till vår serie experiment som handlar om strömmande vatten. När vatten strömmar i landskapet så skapar den ett slingrande mönster som vi ser här. Och den har ett namn. Det heter meander. Och den här meandern, den förekommer i åar, bäckar, olika vattendrag. Och den har vi upptäckt är mycket viktigt för landskapets ekologi. Det här experimentet ska visa lite hur fungerar det här. Varför slingrar ån i landskapet? När vi nu har här ingen sand, inga stenar som kunde vara i vägen. Vi har en helt slät polerad plastskiva. Och då släpper jag på vattnet. Och den rinner först lite rakt där, men vart efter så ser vi, oj, den börjar slingra fram och tillbaka av sig själv. Och vi märker lite vågformer i den här renilen som har bildat en kropp som slingrar sig framåt där. Och där, om vi hade färgmedel, kunde vi se olika skikt i vattnet. Vi ser också olika vågmönster här, om det strömmar lite mer. Om jag sänker ner den så ser vi att det nästan stannar på plats. Ska vi se, jag sänker flödet. Så här har vi en liten å, eller åder, som det strömmar vatten igenom, men den ändå slingra av sig själv. Och nu i landskapet måste det då bli att det här, det vattnet själv som vill slingra och det landskapets förutsättningar som går ihop och skapar den ådalsmönster som uppstår. Och det kan ta tiotusentals år för det här att uppstå här. Vi leker lite mer. Vi kan öka på strömningen igen. Och så ser man att den blir helt vild fram och tillbaka här. Och det är väldigt viktigt att förstå att de här rörelserna finns in i vattnet, in i åns själva strömmande mönster när vi ska reglera eller påverka våra vattendrag. Så här är ett litet demonstration som visar det. Då ska vi tacka för oss. Hej!